Hallå, hallå. Long time no see. Eller säger man så? Det låter lite konstigt kanske, men det skiter vi i, va? Tänk inte på det. Tänk köra geogasen igen. Sverige. Kaffet. Du vet om det brukar funka, va? Ta en kaffe hem och hämta. Linköping. Ja, det är enkelt, va? Det måste finnas flera, men vi köper den här då. Fått många likes och sådär. Vi kör direkt. Se fan vad många gjorde nu då. Titta runt så här va. Fan, se om jag lyckas få 25 000 då. Här är en avstigande va. Kramo. Jag är på någon industriområde, va? Eller hur? Jag har en väg också. Nej, jag bara nummer, vad fan. Här har vi någonting. Lite halvtäppt i den samma. Torby står det där, industriby. Torby, Tornby. Fan, jag kanske hittar direkt. Det har jag sagt förr, det vet jag. Fan, det är rätt stort Linköping. Alltså. Torby. Finns det några Torby industriområden? Det vore ju nice. Jag hittade direkt. Alltså. Torby. Tornby. Titta, jag hittade fan Tornby. Tornby direkt. Helvete. Ska jag få en snabb runda den här gången? Då är det trevligt. Nu är det kört ändå. Gottorgatan alltså. Då, jag trodde att det gick in där borta. Va? Här har vi det här Tornby, eller hur? Här, Gottorgatan. Okej, va? Nej, det kan inte stämma. Vadå? Jättelite pissväg. Hoppauhaus, fan. Nu jävlar. Det måste ju fan hitta. Eller? Jag bara har så färg då. Måste vara blå eller? Ja, fan, skämtar du med mig eller? Jag jinxade mig själv och sa att det var enkelt det här. Glittervägen. Här är Gottorgatan också. Fan, här är större. Här. Det ser, det fanns fler Gottorgatan. Fan, den andra var markerad här. Den andra var jätteliten här någonstans. Här. Det finns ju en större, jag sa ju det. Fan, det var precis bredvid. Hur kan jag missa det? Okej, då åker vi på den här vägen. Då måste vi göra det. Här är, kan det här vara det står rondellen eller? Ja, ah, Bauhaus. Helskottas. Nej, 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 nej. Det var start. Här finns ingen affär inne. Här är någonting. Jag vet inte vad det står där. Vi har in här. Vi har Relove Me. Det finns så här. Ah, jag gillar inte riktigt det där. Vad heter den här? Så finns den här med. Smidig service. Mitt emot. Det gör det. Där smidig service. Ska vi kolla om vi bara för säkerställa mig själv här. Torby Park. Finns det som heter på den här sidan? Här borta. Här på den här. Kan jag åka in här? Ja. Det här känns ju inte rätt. Är det här en väg eller? Vad var det? Grusväg. Har vi den vägen där? Ja, okej. Okay. Då måste det vara in där. Eller så måste det vara det. Jag är bort med då. En väg in där, det är i alla fall en vanlig väg. Det måste ju vara där, eller hur? Det måste ju vara där.
Jag är fan osäker. Men vi kör där. Fan, jag sa att det skulle gå fort den här ju. Okej, nu är det lite värre tror jag. Åh, shit. In i runt här är bara stoppen. Det här kanske stod väg. Lite mer centralt nu tror jag. Vilken väg ska jag ta för att komma ner till stan då? Jag vet inte. Ner här. Jag börjar komma igång. Jag börjar vakna till. Konstigt att jag alltid ska börja spela det här när man är som tröttast liksom, och mest korkad liksom. Centrum bra. Ramsmäll. Det är en Ramsmällområde här. Det verkar kul att bo där. Ja, var bor du då? Jag bor i Ramsne. Ramsmäll finns fan där. Sjuks också. Här är stora vägen. Hitta den här vägen. Hitta den här vägen, vore ju trevligt. Berga, står det där. Ramsne och Berga. Det tyckte jag var roligt. Jag har mycket doktorer och grejer. Jag vet inte vilken stad jag var. Det var Göteborg va? Det var inte doktorgator och skit. Överallt här med fan. Sering. Fan, det är mycket sering här. Det är inte jobbigt om det är att hitta det sen. Man får upptäcka det i alla fall. Det där är. Fan, vart är någonstans ens? Är det mitt emellan de här två eller? Området är liksom ganska stort emellan här. Där vill ingå för sig. Det är mitt emellan då. Det verkar som jag är det nästan. Ja, ingå har vi där. Så vi går efter den då. Ingå. Söderleden, heter den här vägen? Söderleden vore ju lite trevligt. Här står ett namn där. Ja, jag ser någon leden där faktiskt. Söderleden. Jag går igenom här alltså. Gör den det? Almgatan. Ja, titta. Oj jävlar, här blir det jobbigt. Här blir det riktigt jobbigt. Och start igen. Jag är inte på Almgatan riktigt. Jo, det är jag fan. Är det här vägen som går ihop här eller? De här två. Det här är inte. Jag gillar inte såna här grejer alltså. Häggvägg lär jag inte vara på. Eller? Ska vi se. Söderleden och Alm. Gatan. Då kommer jag ut här. Söderleden. Det är där borta. Kommer jag ut här då eller? Bara helt skit. Aj. Jag gillar icke det här alltså. Jag åker in på den här vägen. Vad heter den här vägen då? Häggvägen. Okej, det var precis tvärtom mot jag tänkte. Va? Då åker jag in på häggvägen, jag vill inte. Var skolan här och in där? Var den pilen på skolan också här? Åkte jag en emellan nu? Ah shit, nu är jag rörigt. Vet inte vad jag ska göra. Fan, det här är inte jobbigt. Jag måste ju vara de där två. Här är inte häggvägen då, här är någon annan väg in här. Ja, där borde kunna lista ut hur lätt som helst, men uppmanar jag inte det. Men nu är jag typ, det står jag precis här då. Ja. Borde ha listat ut det från början. De har två vägar här då, så står jag precis här uppe då. Men där borde jag fan komma på innan. Jag var osäker. Ett hus där. Långt jävla hus ju. Okej, skolan är där precis. Tror du skolan var här nere?
kanske dagis eller så, eller så är det samma grej. Men då är jag här då. Sätter till där. Jag är precis där. Ja, 2 meter igen, helvete. Ja, jag var precis där jag klickade, fast inte på vägen uppmaningen. Okej, jag är mitt i centrum nu, måste jag vara. Inte sport. Och se om jag lyckas göra utan att flytta på mig. Det kommer gå till helvete, men in mitt in i centrum, vad ligger där då? Ja, jag vet inte ens var centrum ligger. Systembolaget, tänkte man kunde se något sånt liksom. Det gör ju inte. Den syns ju mer än vad mycket annat gör. Innan man börjar zooma in ännu mer liksom. Kronofogden då, kan jag vara med? Det är sådana grejer som också kan synas större än vad man zoomar in mer. Liksom. Snickargatan, Nygatan. Nygatan verkar vara en sån gata som typ riktigt centrumgatan mitt i smeten. Och sen ser inte så stor ut Nygatan. Vart är någonstans? Jag är ute här och tittar. Närmare här. Nygatan, Snickerigatan. Nej. Det kan vara så här små vägar liksom. Det kommer jag aldrig hitta, för jag ser för inte. Då kan man ju zooma in så här. Står det centrum eller? Det gör väl inte, va? På de här lite större områden då. Kanske bara stå Linköping då. Ja, det är för fan, det är gula man ska titta på. Det måste det vara förstås. Nej. Riktiga centrumet. Det måste vara gula man tittar på. Fan, det är fan som man gör. Det visste inte jag om. Eller visste jag säkert, men. Jag tror det grå var Linköping, förstår du? Men sen är centrumet, då är det här lilla gula. Vet du vad ni ser på kartan? Det borde ni göra. Det är riktiga ihoppackade centrumet. Så här har vi ju Stortorget. Ja, bra. Snickargatan, Nygatan har vi här. Titta. Markera nu så att jag är bort mig igen. Så. Nygatan sa vi. Så har vi Snickerigatan. Svänger in här någonstans. Det finns ingen Snickerigata här direkt. Eller? Ja, typ skiter i vägen. Jag tycker att leta efter något annat stället. Kronofogden till exempel. Det är alltid trevligt att leta efter dem. Fan, kaffet är kallt. Alltså, hoppas jag att det är varmt fortfarande. Ja, jag vet inte vad jag pratar om just nu. Men okej. Säkert ingen kvar heller. Är ni kvar, ska ni gärna kommentera att ni är kvar så här länge. Tack hemskt för er. Akademihotellet. Hade inte vi det förut? Hade vi fan. Pinchos. Men Kronofogden hittade jag inte. Kan vi vara här borta då? Vad fan? Där har vi den. Ja. Där har vi den affären. Där. Ja. Det där jag ser härifrån. Jävla massa affärer i den här byggnaden. Allt utav inte sport med stå på sitt bevin. Det känns ju sådär, va. Alltså att det är så svårt. Det känns som att prata mer än vad jag tänker just nu. Det är något torg här, va, eller? Ja, rökt in på det här torget då. Axelsson någonting. Okej. Okay. Fan.
det finnas fler som är bara akademiska eller? Här kanske jag vill titta lite grann här. Hoppas jag. Sankt Larsgata. Här är snickarvägen. Nu hittar jag snickarvägen. Jag kanske gå upp till vägen här först. Jag tror det skulle vara lätt att hitta där ställena, men uppenbarligen är det inte det. Snickarvägen. Nygatan. Vad är Nygatan nu då? Nygatanvägen. Nej. Där är Nygatan. Sankt Larssongatan. Det är fan där då. Kan jag stå här då? Här. Det är Maurits. Europen ska alltså vara på höger sida. Det finns ingen Europen här. Då måste jag alltså gå åt fel håll. Här är Europen. Gå på den här vägen alltså. En väg som inte har något namn. Här är en jävla massa dyr gata som ni ser här. Markerat. Men det finns ingenting på den här sidan. Jag glömde den bort. Jag undrar om verkligen en bil får köra där. Men okej. Okay. Ja. Skitsamma. Vi kollar här nu då. Och vi sakta framåt här. Motionsost. Ja. Att jag ska börja göra så här är helt sjukt. Att man ska börja göra så här. Lindex. Hörnet här. Ja. Att det är vägen. Där är vägen. Ja, den har stått framme tror jag. Är inte det? Jo, så är det. Jag är fan framme där jag var. Här är ganska öppet kappa står det där också. Kapp Lilla torget. Okej, det är så det heter. Borde kanske hittat. Borde fan kanske hittat, ärligt talat. Stadium. Hette Stadium, inte sport där. Fast då går vi inte sport förut. Tillbaka till start. Nu är jag fan jävligt nära här. Stadium. Där står inte sport där. Visst fan gör det? Det är det lätt att träffa hela tiden. Det finns ju inte Intersport här. Åh, oh, 6 meter från. Okej. Okay. Tror att jag klickade mer närmare dit då. Kör den här grejen. Fan, var länge sedan. Woo! Crash Bandicoot! Fyra av fem. Okej, nu är jag inne. Nu kommer det ta tid. Västbangatan. Då står det till mina skylten eller? Vad är, vilka områden jag är på? Ett vit. Okej. Tackar vi för. Det är en stor jävla byggnad tror jag. Det är konstigt att de här skolor och universitet och grejer är utmärkt jättestort. Alltså när man har sommat in så mycket. Tycker jag är märkligt. Vad är de så viktiga för? Campushallen. Ebbe Bar. Park. Oj då. Kommentera gärna om du vet. Varför det är så. För mig känns inte de så viktiga. Liksom. Alltså förstår du? Alltså viktiga är de absolut. Men inte att de ska synas så mycket andra. Större affärer och så vidare. Mer kända sjukhus ser mig jättetydligt liksom på kartan. Det förstår jag ju. Men att man ser skolorna lika lätt liksom. Västbäcksgatan är inte. Det är Västbangatan. Jaha. Ska vi klicka där eller? Det vet jag inte om jag vågar alltså. Hur ska jag kunna lista ut vad det är någonstans nu då? Skola. Fanjuk. Backen. Var det där någonstans då? Borde vara någonstans då? Eller? Han är inte med här på kartan. Varför inte du med på kartan för?
Vad är fan gjort någonstans? Fan också. Skit, det finns inte med här. Så det var på rätt ställe. Rekrytgatan. De delar så här alltså. Rekrytgatan. Fan, det är något sånt. Alltså, det här är inte lätt. Jag tycker inte det är lätt. Okej, okay, här nere. Här verkar jag vara nu då. Här är jag nu. Okej. Okay. Och det var i alla fall den vägen jag höll på att leta förut. Ja, skolan verkar finnas med. Jag hittar ingen skola. Kanske längre upp här någonstans. Men det är ofokusering nu på den. Ja, bostadsplatser kan jag leta efter. Jag har ju sett några stycken. En bostadsplats där. Sten och mark. Något sånt här. Nej. Här är det lite lurendrejeri ibland, för det är helt vägen heter inte så egentligen, precis, den heter inte så, men det är därför det där. Vi kan inte vara närheten utav den där, tror man så, väg kommer in där. Den vägen vi snackade om precis, ja. Nej, det är för långt då. Plommonvägen. Där är Plommonvägen då, helvete. Det är jättelångt emellan. Oj då. Tillbaka till start. Hjälper ett skit, men vad fan, oh nej, vad fan var jag här då? Västbangatan. Det var jag. Hostar jävla nu. Ja. Bussplats. Och där är nästa, där borta den andra bussplats va. Jag har sett två på den här vägen, hur fan har jag gjort det? Det är det första jag såg. Den andra jag ser. Fan, det är svårt där. Jag står här nere då. Måste jag göra då, om jag går efter husen då? Ja, skitsamma. Jag måste markera. Alltså. Ett hus till efter det här. Jag måste vara där. Snälla, ge mig bara den nu. Det ska ta sån tid. Linköping var lite kul ändå, lite blandat. Ganska enkelt ändå, alltså man gett upp direkt liksom. Det var att ta så tid för mig att lyckas göra med avval. Men det är lite kul. Nu är jag inne i stridhållet igen, kan jag vara på samma område som var förra gången eller? Kolla på bussplatsen, vad heter den här bussplatsen? Står det någon namn på den här? Jag gör det inte bara för att jag ville ha det den här gången. Det var en sån jävla som ligger utanför stan också. Helt och hållet. Nej, det känns inte som jag hittade det heller. Då kan jag jobba i er sista runda. Jag får åka en stund då, så jag hittar något roligt. Jag återkommer. Nej, jag hittar fan inte den vägen alltså. Jag letat en stund här nu. Fångegatan. Jag hittar fan inte den vägen. Det är helt sjukt. Det känns ganska stor väg. Hittar den ändå inte. Här. Hur ska du kunna hitta? Om inte hitta den stora vägen. Ni ska gå efter förutom den vägen. Seriöst. Lingham. Tack för någonting användbart. Är det fortfarande Linköping då eller? Vad heter det?
Här står det för någonting här för sig. Tallboda. Det har inte du haft det förut. Har inte det här nere någonstans? Lite hoppare igen. Jag hittar bara ingenting längre. Helvete. Gör så här, vad står det på den här jävla vägen då? Linghem. Var ligger den då? Måste ligga utkanten. Det är inte Linköping längre. Alltså utkanten Linköping. Kan vara det. Känns som jag blev lurad alltså. Att det inte är Linköping längre. Kan vara så lilla. Ja, oh, du ser Linghem är här borta. Hallå? Du förklarar en sak och ting att jag inte hittar. Här är området. Helvete. Ja. Du har inte lätt att jag inte hittar. Det här är typ en väg nu. Fögelö, Tarvinge. Nu såg jag Torvinge, såg inte jag någonstans här. Torvinge, titta, Torvinge. Fågelö. Ja, fågel. Nej, det står inte fågel, det står något annat där. Fågel. Det står inte fågel på den här vägen. Fan är fågelvägen? Eller skott då? Va? Fan är fågelvägen då? Nej. Där är ingången till Schenker. Det är här borta där. Det är jättelångt bort. Små pisshus här. Bussplatsen då. Det här är inte lätt alltså. Vi gör så här. Vi kollar. Vi kan hålla i här åt det här hållet. Där var den här korsningen, ja precis. Där har vi den där som jag letat förut. Den har vi in där framme. Där är det där alltså, precis. Bussplatsen är precis... Bussplatsen är ett annat håll, lika långt då ungefär. Kan det vara så? Nej, bussplatsen. Det var inte alls bra. Det var jättelångt ifrån. Så den närmare här då? På ett annat ställe. Det måste ju vara... Inte mitt i här på morgonen då. Det måste vara längre hitåt då. Typ så här mitt i ingenstans. Jag behöver kolla igen då. Det är nästan lika långt. Då måste de ha hitåt. Klicka där nu då. Fan, men jag fuckar upp det nu alltså. Jag måste ha med ditåt en ditåt för bussplatsen. Det måste vara något. 12 meter. Ja, det ser jag ändå högre upp. Ja, helvete vad nervös jag var. Klicka där. Jag klickar här nere hade jag fått mycket mer, kan jag inte nog. Jag hade fan fått 10 meter till. Jag hade kanske inte hade fått 5000. Ja, den rundan tog tid alltså. Jag fick det. 25 000. Yes! Tack för tittarna i alla fall. Hoppas ni tittade klart så här långt och spännande var det. Eller hur? Hej då.